Tja, Olofmeister här. Välkommen hem till mig. För min. Ja, jag flyttade in 2018. Och tog ett tag att flytta in för jag har renoverat hela lägenheten. Här i början var det en stor ram till exempel som vi har tagit bort. Hela golvet, hela lägenheten är bytt. Min tjej flyttade in här för ett år sedan. Ja, typ exakt ett år sedan. Och det gjorde väl det lilla extra i lägenheten, som det ser så lite mer grönt här. När jag bodde här själv så var det inte jättemycket grönt och det som fanns dog helt enkelt. Ja, den här buketten som ligger här vet jag inte riktigt vem det är från. Det är till min tjej som har fått ett blomavbud helt enkelt. Så jag undrar vem det är från, men det är inte från mig. Jag kanske borde säga att det är från mig, men det är det inte tyvärr. Jag och min tjej gick i samma gymnasium när vi var små. Och sen var det inget speciellt med det, men sen så började vi snacka för ett år sedan. Och så har det bara flyttat på helt enkelt. Sen dess så har jag varit med varandra typ varje dag, eller ja, varje dag sen nästan. Vad köket betyder för mig är lite läskigt på ett sätt, eftersom jag inte är jättebekväm i köket. Men jag försöker lära mig nu när jag har lite mer tid och sådär. Och tänk att jag ska bli bra på att laga mat. Min mamma var väldigt duktig på att laga mat, men jag har ingen större hit. Bilden på mamma är då i stringhyllan till vänster. Min mamma gick tyvärr bort för några år sedan, så den här hyllan betyder väldigt mycket, och att den är i köket också gör att det liksom passar in väldigt bra med mamma, på grund av att hon älskade mat och att det är lite grönt runt omkring. Hon hade gröna fingrar så att säga. Och sen är det lite grejer som är liksom hennes. Kokboken bland annat fick jag av mamma. Den här statyn eller vad det är fick jag av mamma. Och jordgubben är där för att hon älskade att resa också. Och sen en liten bonusgrej här. Min tjejs pappa har också tyvärr gått bort. Så det här är hans lilla djävul. Så det är lite av en minneshylla kan man säga. Så. Jag kan göra kaffe, jag lovar. Men jag trodde man skulle hälla vann uppe i den. Alltså, ska du... Jo, det ska jag fan ha. Det är... Nej, men nu är det för att alla är där kameran, så nu blir jag nervös. Men ja, det är sant. Ja, det här får ni klippa bort. Tanken med hela köket var ju också... Jag flyttade in hit själv, men tanken med hela köket var att det skulle funka för en hel familj också. Det är därför det är väldigt stort att ha mycket liksom förvaring. Och ja, det är tanken att en liten familj ska kunna bo här och leva. Nej, innan vi skaffar familj så är nog några år bort. Det är lite läskigt, men någon gång ska det förhoppningsvis bli så att vi ska få familj. Men min mormor ringde mig när jag fyllde 30 nu för en vecka sedan och tjatade om att nu är jag 30, nu måste jag skaffa familj. Så det blir väl om något år eller två förhoppningsvis, men man blir lite nervös bara av tanken sen. Om jag har några speciella rutiner innan jag spelar match, så det har jag faktiskt inte. Men jag kan bli lite så här, jag vet inte vad det heter, men om jag typ har på mig vissa par byxor eller käka en viss mat och vi vinner den kvällen då, och jag har match dagen efter, då måste jag ha samma byxor och käka samma mat. Men jag har inga så här rutiner inför match som jag gör, utan det är mer efteråt. Om jag vinner, då fortsätter jag göra samma sak. Typ att jag blir så i skallen bara. Det är min coach i mitt lag som har fått mig att tänka så. Jag är väldigt, väldigt nöjd med inredningen i lägenheten. Ja, den här lampan är ju en, ja, som sagt en designerlampa som min syrra har hjälpt mig att välja ut. Det tog en del övertalning för mig att köpa den för att fatta att den var så fin, men den är jag väldigt nöjd med. Som ni kommer se så finns det mer än en tax här i lägenheten. Det finns två stycken och sen finns det en bulldog där när man kommer in i dörren. Jag har alltid velat skaffa hund, men har inte riktigt gått när det är så mycket. Så det är någonting vi har snackat rätt mycket om, jag och tjejen. Den här franska bulldoggen har ju funnits här mycket längre, eller engelska bulldoggen var det nu är, och den har jag döpt Otto, som jag vill att min hund ska heta, men det är ju mer än en som ska bestämma det, så vi får väl se. Kanske det blir en diskussion efter den episoden. Det kan absolut bli en diskussion efter episoden, det kommer nog vara många grejer som vi kommer diskutera efter den här episoden, så det blir intressant. Varför jag har en barnvagn i min lägenhet är dels för att jag tycker det är väldigt snyggt, och sen kul att kunna göra lite drinkar och så när folk kommer över. Whiskyn som står där i däremot är inte någonting jag dricker, det är någonting jag inte mer tycker att det ser snyggt ut. Så jag har dels ställt ut lite för att det ska se ut som jag har druckit, och sen har några vänner och brorsan och så har druckit lite. Men
den här tavlan kommer ifrån min pappa som då är väldigt konstintresserad. Jag är väl inte jätteintresserad av det. Pappa har gett hur många tavlor som helst hemma och ville då ge mig någonting när jag flyttade in. Pappa säger att man ska kolla på den och se massa olika saker. Jag ser faktiskt ingenting, om jag ska vara helt ärlig. Jag ser blåa och gula grejer. Och här i sovrummet så går det ju i samma färger nästan som det gör i hela lägenheten. Det är lite grått, vitt och blått som är, ja, det är väl det som går i genomgående i hela lägenheten helt enkelt. Vi valde att ha en hel grå heltäckningsmatta och det var en av grejerna som jag absolut ville ha i mitt sovrum. Mycket dyrare än vad jag trodde att det skulle vara, men det är en sån här grej som gör att det blir väldigt mysigt. Jag gillar att gå barfota, så det är jättenice. Den här tavlan speciellt är liksom på Djupvik. Det är vårt sommarställe i familjen som jag har spenderat kanske alla mina somrar någon gång. Som ni ser så är det en till tax där. Som sagt, det vi snackade om innan. Och sen de här nattduksborden är jag väldigt nöjd över. Det är Ölandsten som vår granne hjälpte oss att skära ut. Som vi har bara satt konsoler på och satt upp. Och lamporna är också lite roliga. De är nya som vi köpte i veckan. Och de är såna här touch som man kan ställa in lite själv om man vill ha det. Det jag har spenderat mest pengar på liksom tidigare som jag ångrar är väl, ja, men så här lyxiga märkeskläder som typ Louis Vuitton-väskor som kostar alldeles för mycket pengar men är som en vanlig väska egentligen. Alltså den här använder jag som gaming eller så här gear-väska när jag är på väg på events. Eftersom när vi tävlar så får vi absolut inte liksom tappa bort mus och tangentbord. Datorer finns alltid på plats men ibland när man reser så får man inte fram väskan samma dag och vi måste ha vårt gear dagen efter vi landar om vi ska tävla. När man spelar så vill man ju vara så bekväm som möjligt så då blir mjukisbyxor absolut inte jeans. Det går inte. Det gjorde jag i början för man ville se snygg ut på scen men det här är då kanske mina favoritmjukisbyxor. De är schyssta. Ser lite snyggare ut än på vanliga mjukisbyxor tycker jag. Ja, men nedersta skåpen, det här är, alltså jag har bara det här är bara Face merch. Sen är det lite matchtröjor här i och andra merch. Face har samarbete med Manchester City, de är samarbetspartner. Så ska jag eventuellt dit och kolla Champions League. Har du tänkt nog på att sälja en del av de bräden som du kan använda med? Ja, jag har ju faktiskt några selfie-påsar som vi kanske kan använda. Det kan ju faktiskt vara så att det är några yngre folk som tycker det är kul att köpa de här grejerna. Eller folk i samma ålder, det vet man inte. Jag har ju sin ena stil, men och så är det ju bra för miljön också. Så det. De här är faktiskt helt nya, de kan vi ju sälja, eller de är nog inte nya alls såg jag nu. De är ju använda. Men de här är jävligt clean i alla fall. Här har vi en rock från Hugo Boss som jag egentligen skulle vilja ha kvar men jag har faktiskt blivit för stor för den. Jag har börjat träna så den glider i. Och här har vi en helt ny skjorta från Day Smart. Då har vi tre påsar här. Det är ändå rätt schyssta grejer här. Nu tänkte jag att vi skulle gå in i mitt gamingrum faktiskt, men jag kom också på att det var ett tag sedan jag uppgraderade min setup, så jag tänker att vi drar en liten shoppingrunda på stan. CCS har ju, skulle jag säga, bland de absolut bästa trådlösa headseten, så jag förstår ju att du är ute efter dem. Ja. Och bästa de har att erbjuda är ju Arctis Pro Wireless. Sitter och spelar, jag säger ja, men Tomb Raider vill ju ha riktigt dån från vattenfall och explosioner. Det är väldigt skillnad där. De sitter bra. Jag har sjukt stort huvud faktiskt överlag, så det är skönt att de sitter bra. Det är mycket innehåll i det, säkert. Eller hur? Känns jävligt bra. Den ligger som sagt jävligt bra i handen. Jag gillar storleken på den för mig. Ja. Den håller så här palm grip som man säger. Alltså, men vad är det som är så stor skillnad på 240 mot 360 skulle du säga? Du får lite längre reaktionstider, du får ännu mjukare gameplay, du får en ännu roligare upplevelse. Känner ju direkt att det flyter på jävligt bra alltså. Ja, så säga. Men sådär, nu har du allt. Och är det något problem, hör gärna av dig, kom förbi eller ring. Och annars ses vi på streamen hoppas jag. Ja, absolut. Det gör vi. Häng på! Nu har vi fått allting på plats och det ser riktigt fett ut enligt mig. Mycket nya grejer som jag ska få prova. Musen, tangentbordet, det här streamingdäcket som jag inte har den blekaste aningen om. Så behöver jag nog höra av mig till brorsan och få lite hjälp. Och fått en ny fet mic här som kommer låta som ett proffs när jag snackar. Det här rummet är absolut det viktigaste för mig i lägenheten och det är väldigt viktigt att få ett eget rum när det gäller gaming. Den här turneringen vann vi i Minsk. Det här är lite olika rankar och olika MVPs som jag har fått genom tiderna och sen den här är väl den
Den har gått sönder, men det är väl den som är fetast. Det var Player of the Year när jag blev utsett till världens bästa spelare 2015. När jag blev utsett till världens bästa spelare så kanske inte var jättestort just då. För då tänkte man mer på vad världens bästa liksom, lag och allt sånt där. Men när man så här, i efterhand så är det klart det är skitfett att bara kunna säga att man har varit bäst i världen på någonting. Bara det nu än är. Men det är ju klart att det är väldigt speciellt och någonting jag är väldigt stolt över. Någonting som är jäkligt fett i rummet enligt mig, det är själva bordet, för det går att sänka och höja. Och det kan vara väldigt viktigt, för man vill ha det väldigt specifikt liksom, på centimetern hur man sitter. Och nu ska vi se, jag är lite äldre nu för tiden, men ja, så sitter jag. Så här sitter jag och så drar jag mig under och så sitter jag så här och gamer. Men det är inte det skönaste i jeans så att säga, så det är därför man också gillar att ha mjukisbyxor. Allting med gaming och liksom som proffsspelare handlar väldigt mycket om dina egna, vad du själv tycker är skönt. Jag tycker inte man ska fokusera så mycket på vad andra gör utan vad du själv tycker är skönt. Sen är det väldigt, väldigt viktigt att du har bra grejer liksom. Och det är där du ska vi kolla på proffsspelare, på inställningar och vad de har för gear liksom. Det viktigaste jag tycker om man ska satsa och bli riktigt bra på CS eller vilken e-sporttitel det nu är ju själva musen, tangentbordet och skärmen är det absolut viktigaste. Att du kan få upp 240 Hz eller och ha en bra mus som har rätt Hz och allt det där kan inställningar. Och sen får man väl ta datorn lite i andra hand eftersom det kan bli väldigt dyrt. Men det absolut viktigaste skulle jag säga är själva gearet. Alltså det vill säga sätta på dag på mus, tangentbord och skärm. Mitt tips till folk som vill bli proffs är att kolla väldigt mycket demos på andra spelare och försöka ta åt sig tips. Liksom bli en svamp helt enkelt och bara ta åt sig tips från alla och sen försöka göra något eget av det helt enkelt. Men nu är jag faktiskt extremt taggad på att prova alla de här grejerna så det var väldigt trevligt att ni kom förbi men nu är det dags för er att dra. Tack!